Välkomna till dagens program. Idag ska vi granska Strindberg och hans samtidssyn på kvinnor. Men vem var August Strindberg egentligen, Boris? August Strindberg föddes år 1849 i Stockholm. Han är en av Sveriges mest kända författare och dramatiker. Han började sin bana som teaterstatist och senare journalist innan hans första verk, Mäster Olof, äntligen sattes upp på Nya Teatern 1881. Först hade inte teatern gillat pjäsen och kallat den både hedisk och omoralisk. Efter 5 år av omskrivningar antogs den alltså, men vid det laget hade August varit nära självmord. Hans första bok, Röda rummet, publicerades 1879. Den skildrade August egen tid som bohem i Stockholm och blev snabbt en succé. Strindberg var nu ett känt namn i Stockholms författarkrets. Han träffade tidigt den unga finlandssvenska skådespelerskan Siri von Essen. Hon var redan gift, men det hindrade inte August från att förföra henne. De gifte sig 1877. 1884 utgav Strindberg det så kallade giftasnovellerna. Det utgjordes av 12 noveller, alla med motiv från olika äktenskap. Strindberg blev på grund av en novellerna anklagad för hädelse mot Gud och jäkeri av Guds bud. Han hade skojat om det orealistiska att vin och bröd skulle vara krist, blod och kött. Han frikändes av rödhusrätten i Stockholm från alla anklagelser. Några av de kända verkan klämde fram under de närmaste åren var Hemsöborna, Fröken Julie och Fadern. År 1891 skilde sig Strindberg och Siri. Det som en gång var ett djupt kärlek hade nu övergått i ett brinnande hat. Det var nu som Strindbergs genomgick sin så kallade infernokris. Han flyttade till kontinenten där han genomgick en paranoid period. Han sökte skydd i en liten saxisk by där han tyckte sig se helvetet på jorden. Byborna kallade honom för den svenska knäppskallen. Han återvände till slut till Stockholm där han levde sina sista återstående år. Han hann gifta sig igen en gång till med den nu skådespelerska och han även skriva flera pjäser till exempel Gustav den tredje, Gustav Vasa och ett drömspel. Strindberg dog 1912. Ja, då säger vi då alltså välkommen till August Strindberg, dramatiker, författare, journalist och samhällskritiker. Tack. Välkommen, tack. Varsågod. Det vi vill prata om idag, vad vi skulle vilja höra om, det är din kvinnosyn. Och du har tidigare pratat om kvinnoproblemet, där du uttrycker att du tycker det svenska folket är för snälla mot kvinnor. Vad har du att säga om det? Ja, det tyckte jag. Absolut. Alldeles för snälla. De tog in en matematiker, en kvinnlig matematiker, bara för att hon var kvinna, tog man in henne. Sonja Flörsson, sånt där. Det fanns tusentals svenska matematiker som var män som de kunde ha tagit in, men nej. Det tycker jag är fel. Absolut. Och i många av dina verk så ser man en ganska tydlig antydning till kvinnans svaghet och att hon skulle vara underlägsen mannen. Till exempel i ditt verk Fröken Julie, där du då skriver i förordet att utom i det att Jean nu är en stigande står han över fröken Julie i det att han är man. Könsligt är han aristokraten genom sin manliga styrka, sina fina utvecklade sinnen och sin förmåga av initiativ. Är kvinnan en lägsta mannen? Ja, det är hon. Absolut. Det är svagare, könet. Det är så, tyvärr. I min samtid, vi tänker så att kvinnan är det svagare könet, absolut. Det gör den inte sämre, men det gör den underlägsen på det sättet att Jean i den här pjäsen, som är väldigt komplex, så vill jag helt enkelt ta upp alla de här frågorna. Jean är som sagt starkare därför att han är man. Det var det jag ville ta upp. Jag ville försöka se hur det fungerade, möta problemet så att säga. Det gör kvinnan inte sämre, det vill jag understryka. I vissa brev skrivna av dig så kan man antyda ett visst hat eller motvilja mot kvinnan. Till exempel har du skrivit ett brev till von Heidenstam,
följande. Detta endast och synnerligast för att jag ska få krossa näsbenet på Sofie Adlersparre, som i lömskt brev till Siri angivit sig som processens anläggare. Ja. Ja. Hur kommer det sig att du skrivit så? Därför att jag vill göra det. Jag vill döda henne. Ja. Sofie Adlersparre. Men det betyder ju inte att jag hatar kvinnor eller att jag är emot kvinnor. Det betyder att jag är emot Sofie Adlersparre, naturligtvis. Ja, så är det. Men det är ändå så att många... Det var taget ur sitt sammanhang det där, tycker jag. Ja. Många i vår samtid ser dig ändå som en kvinnohatare på grund av vissa uttalanden du har gjort. Till exempel så har du sagt kvinnan så som liten och dum och därför elak, så som mannens bihang och påhäng, ska kväsas till så som barbaren eller tjufen. Hon är endast behövlig som vår äggstock och livmoder, allra bäst dock som slida. Betyder den här uttalanden att du hatar kvinnor? Eller hur ser din relation ut till kvinnor? Va? Vad falskt? Jag är ingen kvinnohatare. Det där har tagit ur sitt sammanhang också, precis som den förra texten. Det tycker jag. För att jag skrev till en kär vän i Tyskland och vi pratade, vi hade en diskussion angående feminister. Och några av de där feministerna hatar jag något oerhört. Men det betyder ju inte att jag hatar kvinnor i största allmänhet. Utan jag hatar de här tre kvinnorna. Varav en är den där Sonja, Flüschenlund, den där matematiken. Ja, så att jag hatar inte kvinnor, absolut inte. Och vad beträffar min egen relation till kvinnor så... Är den väl lite, ja, den är väl komplex på sitt eget sätt, så att säga. Jag har varit gift 3 gånger. Visste du det? Nej. Nej, jag har varit gift 3 gånger. Och alla gånger med ganska frisinnade kvinnor faktiskt, som jag blivit ganska attraherad av, konstigt nog. Jag, som sagt, i komplex relation har jag haft. Jag har skilt mig 3 gånger också, visste du det? Nej. Nej. Och jag kan säga så här, att jag hatar inte dessa 3 kvinnor jag har varit tillsammans med. Jag hatar dem inte. Absolut inte. Så jag är ingen kvinnohatare. Jag följer bara det samtidens regler. Men, ska du veta, jag var för kvinnans rösträtt. Det är du. Men men nu när folk kommer och säger att jag är kvinnohatare, det vill jag inte ställa mig bakom. Jag är inte kvinnohatare. Jag följer bara genuset som vi följde på den tiden. Genussynen. Då får vi säga tack så mycket till dig, August. Och ja. Nu ska vi vidare undersöka kvinnosynen och genus just under din tid. Ja. Precis som Strindberg sa så betraktades kvinnan under 1800-talet i de flesta kretsar som det svagare könet. Kvinnan hörde hemma i hemmet och inte i det offentliga. Även kvinnans arbete hörde hemma där. En ärbar kvinna skulle inte ha ett arbete förutom om det utfördes i hemmet. En stor anledning till villkoren för många kvinnor på flera sätt försämrades under slutet av 1700-talet och början av 1800-talet var den stora urbaniseringen som splittrade det gamla bondesamhället. På landet hade kvinnorna en fast roll och en förhållandevis god ställning. I städerna så måste även kvinnorna arbeta för att familjen skulle överleva. När männen var i fabrikerna eller på plantagen så kunde kvinnorna antingen söka arbete på samma arbetsplats eller försöka sälja det lilla hon kunde producera själv. Kvinnans självständiga försäljning förbjöds under långa perioder. Istället skulle det som hon till exempel sydde säljas till fabrikerna, som kunde straffa henne om hon inte sydde tillräckligt mycket. En kvinna som sålde sina egenhändigt ihopknypplade varor på gatan kunde sättas i fängelse. Men under 1800-talet skedde i vårt fall några förändringar som förbättrade kvinnans situation. Här kommer lite årtal och vad det betydde för kvinnans tidiga frigörelse. 1845, lika arvsrätt för kvinnor och män. 1858, ogift kvinna över 25 kan få bli myndig efter domstolsbeslut. Gifter hon sig blir hon åter omyndig. 1859, kvinnor får rätt att inneha vissa lärartjänster. 1864, mannen förlorar lagstadgad rätt att aga sin hustru. 1870, kvinnor får rätt att ta studenten som privatister. 1873, kvinnor får rätt att ta akademisk examen med några få undantag. 1874, gift kvinna får rätt att bestämma sin egen inkomst. 1884, ogift kvinna blir myndig vid 21 års ålder. Det var under 1800-talet som de första svenska feministerna höjde sina röster. Dessa sågs med hat av flera framstående män, bland andra August Strindberg. 1800-talet var så som många andra århundraden en svår tid för de flesta kvinnor. Men det var under den här tiden som kvinnans frigörelse på allvar fick sin grogrund.
Vi hoppas att ni har lärt er lite om Strindberg och genussynen på hans tid. Och därmed tackar vi för ikväll. Yeah.